약간
Creo que Canta tus cocos a llorar a ayer. What do you think though, Cassidy under there? Jag tror jag hittade. Oj, ett objekt. Mm.
prata igen.
Jag ska väl säga att jag har en bil. Eller har du fått? Eller en bil. Plats också i skolan. Körde fel. Thank you.
tippa så tippar jag i ditt flak så...
lagare. Jag har inte din motor. Jag är uppe mot er.
det var ju rörligt, just det. Kommer du till hjälp? Du ska länge med. Okej. Det börjar bli halt ute nu till er. Kolla mig i kanten. Ja, då kan de fixa. Vadå? Vadå ska du fixa?
Äter kakor. Ja, men du sa att du kunde fixa. Så. Och fixa. Vad ska du fixa ens? Du skriver och fixa. Du kan komma hem med lastmaskinen. Kan du göra? Du måste ju tanka lite mer trä i skogen. Men vi har inte mycket trä i sågverket.
du vill så kan du testa att köra traktorn, för den är lite lättare att köra än vad skotan är.
Eller ska du hugga kanske?